När jag var grabb så bodde jag i några år 2 mil norr om Sundsvall i en ort som heter Timrå. Ett slags sulfatfabrikernas mecka. Har man bott 18 år 200 meter ifrån en sulfatfabrik så vet man hur det luktar. Det luktar jobb, det luktar pengar och det luktar hockey. För hockey har man spelat på elitnivå i Timrå i många herrans år. Timrå IK har fostrat många fina hockeyspelare genom tiderna. Jag kan nämna namn som Inge Hammarström, Mats Näslund, Zäta. Ja, listan kan göras väldigt lång. Men på den här tiden när jag var en liten pojke, då spelade en riktigt stor hockeylegend i Timrå IK. En slags hockeyns Willie Nelson, utnämnd till världens bästa back. Mina damer och herrar, Lennart Lillstrimma Svedberg. Det är om honom den här visan handlar. Timrå tisdag klockan 5 i november 67. Det var blåsigt och mörkt och kallt, men i isladan där brann ljusen och där gick ismaskinen varm. Om några timmar var det dags, Brynäs skulle komma upp med Tord Lundström och Tigern och Stig Salming, alltså Börjes brorsa. Det var ett turmöte för säsongen och Brynäs var lika med krig. Och vi stod där på kortsidan, Thomas, Leppe och jag med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när Strimma kom in. Då var det bara glädjeyra. Ja, vi stod där på kortsidan, Thomas, Leppe och jag med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när Strimma kom in. Då var det bara glädjeyra. Ni kanske undrar hur det gick i matchen. Matchen började darrigt med 2 baklängesmål. Håkan Pettersson åkte ut, Inge Hammarström blev skadad. Ja, då tänkte vi, nu är det slut. Men i början av tredje, ja då hände det något. Brynäs jävlarna skulle få se, och målen de började komma. 2 minuter kvar stod det 3-3. Då rundar Strimma egen kasse och åker ensam upp över hela planen. Och när den satt där i krysset, då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag. Då rundar Strimma egen kasse och åker ensam upp över hela planen. Och när den satt där i krysset, då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag.